en, två, två och tre. Det här är Simon G, det här är mina problem. En och två och två och tre. Det här är Simon G, det här är mina problem. Och det var allt från den här veckans avsnitt av Specialisterna podcast. Och då finns det bara en sak kvar att säga. Rabba-dabba tip-top! Yes, gött, det blev bra. Simon. Då sparar vi den. Du ska hem nu, eller? Mm, nu ska jag sticka hem. Till Ramona! Ja, min tjej. Ja. Som jag har hemma, som väntar på mig, som älskar mig, som jag älskar. Har du ingen? Nej, jag har inte haft det på väldigt länge. Nej, det stämmer. Gnugga in det bara. Men blev det inget med hon? Det har inte blivit något med någon på skit länge. Alltså alla jag träffat är fila. Jag hade ändå väntat mig mer av Tinder. Ja, men hade hon Chandrika då? Nej, alltså det har jag gett upp nu. Det kommer inte bli något. Jag har gjort för mycket jobbiga grejer som hon har stört sig på. Du kanske minns... Du får inte dricka kaffe i sängen. Men jag kommer inte spilla. Men du spelar alltid. Men det gör jag inte alls. Jo, men jag tar men Simon, den. Nu får du lägga... Jag tar den. Sluta, Simon! Aj, idiot! Var försiktig med den där. Jag fick den av min pappa när jag var 10. Okej. Okay. Ja, men du kan inte ta den. Den är min. Nej, men det är min. Du får ta den du köpte. Ja, men det spelar ingen roll. Jo, men jag tänkte ta den senare. Nej, men sluta nu, Simon! Men släpp, aj! Jag har inte hört någon av de här historierna innan, Simon. Nej. Nej, det är så mycket grejer. Så. Men du har väl, måste väl ha någonting på gång, eller? Alla kan inte vara fula på Tinder. Alltså, de är ju snygga på fotorna på Tinder. Men sen vet man inte... Alltså, det är omöjligt att se hur de ser ut i verkligheten. Det kan bli riktigt pinsamt. Alltså, det... Helvete vad fula vissa är. Det blir pinsamt för mig, liksom. Jag är känd, för fan. Jag ska väl inte behöva vara snyggare än någon jag går på dejt med. Det blir sånt statusfall. Alltså, jag vill inte att folk ska känna igen mig ute och säga jag såg Simon Gärdenfors ute på krogen. Han har börjat dejta monster. Jag har börjat med trick nu. Aha, vad är det för trick? Man bestämmer träff med någon på en bar. Om de då visar sig vara riktigt, riktigt äckliga, fula. Då så säger jag bara så här, efter halva första ölen, ska vi gå hem till mig? För att minimera tiden som jag exponeras med den här fula kvinnan på krogen. Och då så, hon blir bara glad, för hon är ful. Hon blir glad om någon vill gå hem med henne, så att då är det win-win situation på något sätt, kan man säga. Men ligger du med dem då? Yep. Ja, men det gör jag. Alltså jag kan tänka mig att ligga med någon ful, men jag vill inte visa mig med dem offentligt. Så aha, så det är som det här när man hittar ett grillspett på trottoaren, sätter i sig det, njuter. Det skulle man aldrig gjort om någon hade sett den. Mm, lite så. Ja, men fett. Då är du nöjd då? Alltså, jag tänker att du får ligga, njuter av det. Nej. Jag är inte nöjd. Nej, men jag börjar känna mig nu rätt redo för att bli ihop med någon. Men jag vill inte vara ihop med någon ful eller tråkig. Men då får du väl ta Chandrika ändå då, eller? Alltså, det kommer inte vara helt kört och så här... Det känns också, okej, du kan vara jobbig, du har pajat någonting. Men man glömmer också, folk är jobbiga. Alltså, jag fattar inte riktigt vad du vill få ut av det här. Få ut och få ut. Det är väl, jag vill inte få ut någonting speciellt. Eller, men jag tycker vi har kul och sådär när vi ses. Så det var väl därför jag hörde av mig, antar jag. Okej, men vill du liksom ha ett förhållande eller vill du bara... Om jag ska vara ärlig så vill jag nog ha ett förhållande faktiskt. Alltså jag kan ju tänka mig att ses och sånt ibland. Men jag vill inte vara ihop med någon. Och jag hoppas du förstår. Jag förstår jag. Men jag vet inte om jag accepterar det. Jag har tänkt på det här du sa om att man inte kan se på tjejers Tinderbilder om de är snygga eller fula i verkligheten. Man kan inte det. Jo, alltså, man vet jag, kan, jag har förmågan att se. Jag kan se direkt på en tjejs bild om hon är snygg i verkligheten. Jag kan visa då. Det här är, du håller på nu, Tinder. Kan jag få kolla på den här matchningen? Ska jag visa precis vem som är? Det är lätt. Man kan se då. Fet, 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 fet,
fläskig i alla fall. Fet. Fet. Ful näsa kommer hon ha i profil. Alltså om hon har tagit en bild i profil. Ful. Alldeles krokig. Fet. Hon här är gul i ansiktet. Det ser, det måste ju också du se. Hon är snygg. Hon här är snygg i verkligheten. Satsa på henne. Åsa. Åsa. Det är ett fult namn. Jo, skit i namnet. Jag garanterar att hon är snygg i verkligheten. Här var det öliga. Det var lite kö där uppe. Var det tråkigt att vänta? Nej. Vi ska inte bara hämta mig. Mm. Ja, men vi kan ju dricka minst en öl här. I alla fall först kanske. Vad fan, jag har öl hemma. Okej, men de här har jag ju beställt. Kom igen, vi sticker. Nu? Hem till dig nu? Ja. Okej. Hur körde ditt trick? Nej, det verkar inte bättre. Det kanske är så ditt liv är nu då. Du vill ju vara mycket snyggare tjejer än vad du själv är. Mm. Nu är det de som skäms för hur du ser ut. Jag är berömd. Det borde hon vara stolt över. Hon borde vilja visa upp sig med mig. Ja, fast det kan ju vara att hon bara blir kåt av att du är berömd. Alltså, du är mycket äldre än vad hon är. Mm. Alltså, om du hade blivit kåt av gamla kända kärringar, så hade inte du gått runt med dem på stan efter ni hade legat heller. Nej, det hade jag faktiskt inte. Det hade rätt i. Hade jag också lite rätt i att hon var snygg i verkligheten? Mm. Jättesnygg i verkligheten. Och inte bara det. Alltså, jag gillar henne som fan. Alltså, vi har setts varje dag sedan dess. Det enda negativa med henne är faktiskt hennes namn. Ja. Åsa. Åsa, ja. Det är ett vidrigt namn alltså. Det är fruktansvärt. Men vad heter hon efternamn då? Olsson. Det är inte så dumt. Jag heter Olsson. Men hon stavar med H. Fy fan. Men jag kan leva med det, tror jag. Du kan leva med skammen. Skammen av Olsson kan jag leva med. Eftersom hon har så mycket andra bra sidor. Mm. Vi har samma humor, typ. Hon gillar också så här grov, rå humor. Och det enda, hon kanske ibland lite så här inte gillar skämt som kan uppfattas som sexistiska. Jaha, som... Nej, men vi pratade om ordet hora. Ja. Och då så sa jag att jag gillar inte det ordet. Utan jag föredrar ordet fnask. För det låter mer som ljudeffekten av när man piskar ett luder. Fnask! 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 Ska vi bli Facebook-kompisar? Okej. Okay. Då får du acceptera min vänförfrågan då. Men vad fan, du. Vad fan, du är ju redan i ett förhållande ju. Nej. Ja, men det står här. Har ett förhållande med Fredrik Hagstedt. Nej, men det är att jag inte har tagit bort det. Varför har du inte tagit bort det? Det är lite känsligt. Vadå? Att ni nyligen gjorde slut, eller? Han dog. Han dog? När hände det? Ett halvår sedan ungefär. Halvår sedan, okej. Hur dog han? Han tog livet av sig. Åh, fy fan. Men ska du aldrig ändra relationsstatus på Facebook då, eller? Jo. Det känns lite jobbigt bara. Mm. Jo, det fattar jag. Men du kanske kan ta det i små steg. Att du först ändrar till så här... It's complicated. Och sen så kanske ett öppet förhållande. Och sen tar du bort relationen helt. Efter ett tag. Jag skojar, förlåt. Jag skämtar alltid vid såna här tillfällen. Jag är ledsen. Men ärligt talat, någon gång
borde du ju byta status. Alltså, vad händer om du träffar någon du verkligen gillar? Om vi två skulle bli tillsammans någon gång. Skulle du inte byta då? Vadå? Vill du det? Om jag vill bli tillsammans med dig? Ja. Du vet det redan? Ja. Ja, om du vill det också, så jag är säker. Okej. Då är vi det. Då är vi ihop nu alltså. Okej, men då kan vi ändra det på Facebook eller nu kanske. Det var allt från veckans avsnitt av Arkivsamtal. Jag heter Simon Gärdenfors. Och jag heter Färska Prinsen. Fullbordat samtal! Det blev bra tyckte jag. Mm. Vi ska ta ett återfall ikväll. Jag och Arman hemma hos Busse om du vill hänga med och festa lite. Ja, gärna det. Ja. Men fan, jag ska träffa min flickvän ikväll. Olsson. Olsson var död pojkvännen. Ja, det var riktigt sjukt, den grejen. Jag tänkte på det. Du kan ju se det från den ljusa sidan med henne. Hon kommer ju aldrig ligga med sitt ex. Nej, det blir svårt. Eller om hon skulle göra det så är det ju ett lagbrott. Ja, och sen har du en fördel i diskussioner och sådana grejer också. Du kan bara säga till henne, det var du som drev honom till det. Då håller hon käften direkt. Eller hur? Det kommer bli grymt. Ta med henne. Vi festar tillsammans, det är inga problem. Det är en grej bara liten, att hon är lite känslig för sexistiska skämt har jag märkt. Så om hon följer med, skulle du Arma då kunna tona ner just den delen av jargongen bara? Ja, det är lugnt. Jag snackar med Arman. Han kan vara ganska grov i munnen. Hallå, hallå! Hallå! Annars! Läget? Lugnt, själv! Bra, hur är det med? Är det bara ni här eller? Ja, Busse, han är och köper snus. Mm. Så att, kom in, varsågoda. Hej. Hej, Åsa. Martin, hej. Hej, Arman. Åsa. Ah, tack. Simon, cider. Är inte det lite väl bökigt att släpa runt på en massa glasflaskor och sånt? Nej, det är lugnt. Det är ingen fara. Kolla in de där jävla patriarkala strukturerna som gör att vi måste dras med den här sexistiska typen av underhållning på tv. Ja, det är där en kvinnosyn som hör hemma på 40-talet. Då kan jag säga så här, de som har gjort det programmet då. De har ju fan en kvinnosyn som är som en gammal jävla äcklig kärring. Med hängpatta. Nästan. Busse! Hallå! Busse! Våldtäktskingen! Dömde tings! Friad i hov! Skål, fri helvete! Vi festar! Skål! Vi festar vi! Skål! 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 Jag tror jag drar. Vill du att jag ska följa med? Nej, stanna. Jag bara möter upp några kompisar när jag kommer senare. Ta en öl och sen drar jag hem. Så vi kan väl höra sig. Är du säker? Ja. Okej. Jag pallar nu, jag drar nog hem face. Skitsamma, vi drar nu. Ja, vi bussar nu. Förlåt för igår. Jag fattade inte att de skulle bli så himla jobbiga. Ja, nej, det var inte det som jag ville prata om. Nej, vad vill du prata om då? Säg nu, det är aldrig bra när någon vill prata om någonting. Det är bara jobbigt att...
Ja, okej. Okay. Jag säger det bara nu så... Det är bättre att du hör det för mig. Jag låg med Martin igår. Färska prinsen? Ja. Va? Hur fan gick det till? Nej, men jag och Veronica var på kvarnen och sen så kom dina kompisar dit. Det bara, förlåt, det bara hände. Vi var fulla och kåta och liksom... Nej, men vad fan, säg inte att ni var kåta. Det är bara äckligt. Alltså, jag får upp bilder. Det är onödigt. Ja, förlåt, förlåt. Mm. Och det, men att det var prinsen också. Alltså, det är värre nu att det var någon som jag känner. Jag vet. Jag trodde du tyckte han var vidrig dessutom. Jo, men han skojar ju bara. Det... Ja, jag vet att han skämtar, men vad fan. Vi har varit tillsammans i några dagar bara. Du har redan varit otrogen. Mm. Jag vet inte fan hur jag, om vi kan, hur det här ska funka liksom. Mm. Nej, alltså jag har nog alltid haft svårt med att vara trogen. Så det, jag vet inte heller riktigt vad vi ska göra. Jag vill inte att du ska bli ledsen. Mm. Vi kanske kan ha ett öppet förhållande. Ett öppet förhållande? Det har jag aldrig haft med någon någonsin i hela mitt liv. Men jag vet inte. Det kanske kunde vara kul att testa det också. Ska vi ändra statusen till det på Facebook? Jag såg på Facebook att du har ett öppet förhållande med hon Olsson. Mm. Om det är därför du ville ses, alltså för att ligga, då kan jag säga redan nu att det inte kommer bli något med det. Nähä. Varför inte det då? Alltså jag vill inte vara ett andrahandsval. Det spelar ingen roll om du har ett öppet förhållande eller inte. Nähä. Men det är lite komplicerat. Alltså vi är inte tillsammans längre. Simon, jag såg på Facebook idag att det står att du har ett öppet förhållande med Åsa Olsson. Mm. Men det är lite känsligt. Hon dog. Va? Är hon död? Mm. Hon begick självmord. Det var du som drev henne till det. Så då sa att du var död. Att du hade tagit livet av dig. Och då ville hon ligga? Ja. Fy fan. Multitalented!